Since when did you start advocating this kind of journalism, Bob? You're the one that's always talking about increasing the sex. Yeah, but not this one. Snap back. Now vomit. Or plump. Jag lovar att han ska göra om sig. Vill att du har på sig det? Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubben, förlåt mig. Okej.